Det är must och öl, eller must och ål, inte öl. Eller hur, Kurt? Must och ål ska det vara, ja. Kurt Jelin som har tagit med sig dessa härliga ålar och Peter från Kullamust med den här musten. Och om jag börjar med dig, Kurt, vi pratade tidigare i morse om ålens situation. Det är en utrotningshotad art och det är rätt allvarligt. Jo, det är rätt att mängden ålyngel som kommer tillbaka från Sargassohavet, det har minskat sedan 70-talet. Och orsaken till det kan ingen förklara. Men det gjorde att EU tog beslut att varje land inom EU ska ta fram en nationell ålplan. Och den har gällt sedan 2009 och är nu redovisad 2012. Och där verkar som att det finns möjligheter för ålpopulationen att kunna återhämta sig. Med de åtgärder man vidtar, ålutsättningar, minskat ålfiske och framförallt vattenkraften minskar dödligheten i turbinerna. Just det. För vad gör vi konsumenter då? Ni odlar ju ålen här. Är det för oss konsumenter, är det ett bra val om man nu vill... Det är absolut ett bra val, och när vi odlar ål så har vi en dödlighet på cirka 10% från liten glasål till färdig ål. I naturen är det ju mycket, mycket mer, så på så sätt använder vi ålpopulationen så effektivt man kan göra. Tommy, ål för dig? Ja, en delikatess tycker jag. Helt fantastiskt egentligen. Tyvärr oftast bara till jul då, nu för tiden. Men förhoppningsvis så lyckas ni få fart på den här populationen så att vi kan äta ål oftare, för det är ju fantastiskt gott. Och just den här feta känslan. Jag brukar kalla det kanske är liksom fiskens vagykött eller KB-fisk. Som är fantastiskt fet. Med lite äggröra. Och en... Ja, klassisk äggröra. Då brukar man, ett bra recept, ett ägg, en matsked grädde. Och sen så bara börja med smör, smält ner det, på med den och sen sakta bara. Så att man inte har för hög värme. Jag tycker att den ska fortfarande vara så här krämig och fin. Liksom, så att den inte blir som en omelett som man hackar sönder. Utan låg värme och sen röra. Och det gifter sig bra, hoppas vi, med musten, Peter. Jag är ju nyfiken på, vi pratade lite om cider, must. Hur gör man en bra must? Vad är hemligheten? Hemligheten är väl råvaran, precis som vanligt. Och man börjar med en himla massa äpplen. Ja, det går åt mycket. Ja, går åt 1,3 kilo till varje flaska. Mm. Och vi mal dem, kallpressar. Malda äpplen. Och det blir ju någon jungfrulig pressning, första pressningen. Men ibland ser man ju must som är grumlig och den här är alldeles klar. Vad är skillnaden? Ja, det är nästa steg i processen. Det är filtrering. Ja. Det är en ganska... man gör en klarning och en riktig filtrering. Mm. Precis som med öl och vin och sådär. Men must, är det naturligtvis bara äpplen? Vi smakade den på förut som hade hallon i sig också. Är det alltid äpplen som måste... Måste det alltid vara äpplen i must helt enkelt? All kullamust, oavsett vilken smak det är, så är det äpplemust som bas. Mm. Sen kryddar vi upp det med kallpressade jordgubbar. Mm. Det är hallon. Hallon gillar jag. Jag smakade på den förut. Den var ju fantastiskt god. Det är lite mynta i där. Det är en riktigt bra volerare. Mynta också? Ja. Men det som är intressant nu, det tycker jag, det är inte bara olika smaker i form av olika bär. Utan nu börjar man lyfta fram det här att det är olika smak beroende på vilken äppelsort man använder. Mm. Och det... dessutom årgångsbestämmare, vilket är kul. För då smakar det olika från år till år också. Exakt. Det är så stor skillnad på äppelsorterna. Och speciellt de här gamla, Belle de Boskop, Ingrid Marie... kompletta smaker som vinner på lagring. Ja. Och många tänker på äppeldryck som någonting sött, men här försöker man ju primera syran i det och att det blir friskt och fräscht, och det är då det också är utmärkt att använda som ett alternativ till vin, till mat. Exakt. Belle de Boskop speciellt. Mm. Hög syra. Men produktionsmässigt då? Hur du kallpressar som du säger, men är det en stor fabrik du har eller gör man det här i liten skala? Det är ganska liten skala. Ja. Ja. Men det är råvaran som bestämmer slutprodukten. Det är bara äpple i här. Den saften som är i flaskan är den saften som var i äpplet. Kurt, när vi pratar om ålen där, när man odlar ål, hur ser en ålodling ut? Det tror jag inte många vet om. Nej, men då måste man vara inomhus. Du måste ha tre komponenter för att odla ål. Ett är att du har 23-24 grader i vattnet varje dag. Det innebär att... Du varmt då? Det är inte som när vi badar här... Nej, snälla någon. Då blir det ingen produktion. Men får du den temperaturen så äter du varje dag och växer varje dag. Och det andra, mat av bästa kvalitet. Fisk med fiskolja. Inga bekymmer med tungmetall, miljögifter. Och den tredje komponenten är att du måste sortera ål var sjätte, var sjunde vecka. Sätter du in ål till samma längd, samma vikt från början.
Efter 3-4 veckor, vissa växer jättebra, en del mitt emellan, en del kom efter. Ålen beter sig som människan, vassa armbågar. Det är konkurrens och föda. Och vi kan få kannibalism. Och vi vill inte ha en enda ål i odlingen, vi vill ha många ålar. Mm. Så därför måste vi sortera. Och då får vi ålen färdig, den här lilla ålhannen, på 1,5 år. I naturen tar det 10-15 år. 20 kanske. Nu smakar på ålen. Jag måste säga, jag vet inte, hur är ålen liksom i Sverige, Tommy? Äter vi mycket ål? Eller vad har tradition vi så tror jag vi har ätit mycket mer ål tidigare. Och här nere i Skåne finns ju då traditionen med ålagille på hösten att äta mycket ål. Men den är ju framförallt en högtidsfisk. Men det är ju otroligt gott. Alltså. Där har man väl börjat äta det. Liksom. Den är fet, men det finns fortfarande textur. En god rökning på den. Ja, verkligen. Alltså, just att röka feta fiskar är ju fantastiskt bra. Däremot så äter vi inte så mycket färsk ål. Nej. Det var jättegott ihop med musten. Bälteboskoppen, den syrliga. Fantastiskt tillsammans med det feta ifrån ålen. Mm. Nästa vecka drar vi till Göteborg. Det är sista veckan för mitt köks Sverigeresa. Vi hoppas att vädret är lika fint som det här på Gröningen i Helsingborg. Men nu börjar matmarknaden, eller hur? Och det är speciellt här nere. Full fart, och det är redan väldigt, väldigt mycket människor, vilket är otroligt kul. Vädret bidrar säkert lite grann till det. Men sen finns det också en hel del intressanta producenter. Det är det vi lyfter i mitt kök. Och man kan äta lunch här också. Så. Välkommen ner allihopa. Det kan man göra, absolut. Tack snälla från Gröningen i Helsingborg och mitt köks Sverigeresa. Vi är tillbaka som sagt nästa vecka. På onsdag är vi i Göteborg. Då är vi ute på en ö och sen finns vi inne i stan framåt helgen. Tack för att ni kom hit. Tack. Och ha en bra dag. Tack för oss här i Helsingborg.